Hallå allihopa, Poolfan20 här och välkomna tillbaka till Sparfilen och Super Mario Bros. I förra avsnittet så klarade vi av första världen och vi kom till värld 2-4 och ännu en Bowser-bana. Jag visste inte att man efter att man sparat var tvungen att köra om från första banan på den världen man nyss var så att säga. Om det nu går ihop. I alla fall så är det därför jag har en, om jag kan, sådär, en eldblomma här, för jag tog den på vägen hit. Så att vi matchar med elden här, som ju är huvudelementet på samtliga Bowser-banor. Vi kan ta den där blomman bara för att Mario tycker att det är trevligt att plocka blommor. Inte lika trevligt dock att bli grillad av de där av lavan och eldbollarna, balls, my balls, typ som pokébollar. Och här så får vi åka lite hiss. Bara inte någon gör några äckliga grejer i hissen så är det ju helt okej att åka hiss. Lite mynt kan vi ta där om Mario glider under. Varför håller du händerna ner så där när du glider? Du kan väl bara sätta dem över huvudet och inte få det att se ut som du gör något annat när du håller på att göra så där. Men de där eldflammorna betyder att vi är nära Bowser och jag höll på att ramla ner i lavan. Så att Mario kommer bli... Och här är ett litet trick som man kan göra om man är stor. Så kan man hoppa upp här och ta hissen istället för att behöva springa på marken. Undvika Bowsers eldflammor. God dag yxskaft och ner och bada i lavan med dig. Så har vi nu vita byxor och en röd tröja. Lite annorlunda än vad vi brukar ha på oss. Och nu är det två Toads. But our princess is in another castle. Kommer vi att få höra ett antal gånger. För varje slott vi kommer till. Så det är den repliken. Kan de inte liksom gå runt lite grann på replikerna? För det blir tjatigt om ni ska säga hela tiden. Då kommer alla tittare tröttna och kolla på den här serien. Nej, det hoppas jag inte att ni gör. Jag tycker det är väldigt kul att köra det här för er. Och jag är väldigt glad att mitt första avsnitt på den här kanalen fick så pass mycket uppskattning. De flesta verkar gilla det här, så att det är kul när man lägger ner arbete som folk uppskattar. Nu är vi i alla fall i snövärlden där egentligen snön borde smälta om vi skjuter här, men den är ju liksom har blivit resistent eller någonting. Här har vi såna här killar också. Som jag ser om jag vill inte bli av med min eldblomma här, så jag skjuter den på dig. Jag hade hoppats på att få behålla den, men det ville ju inte du att jag skulle göra, så att... Ja, då får jag väl ta en vanlig svamp idag ändå. Svamp då, om det ska vara på det viset. Om man ska sjunga den visan, om man sjunger på sista versen... där var det nära att jag höll på att ramla ner. De där är lite luriga, de här boing-boing-sakerna, för man måste vara liksom... precis på sin boing-boing så att man vet vad man vill ha sin boing-boing så man kommer högt boing-boing. För det, jag antar att det är så det låter när Mario studsar. För nu hör jag inte ljudet här så att... ja, för jag har väldigt låg volym så att det inte ska eka när jag spelar in, för att det är inte bra. Då kan det bli rätt så störande att lyssna på. Och där vill inte du ge mig några mynt längre. Han är rädd typ för att Mario ska bli spelberoende eller något, så att... Då ville han sluta, eller förhindra Mario att slå på blocken och liksom rulla de här brickorna som kommer upp. Men vi har i alla fall klarat första banan på värld 3. För 3 är ett magiskt nummer och vi fortsätter isnöns tecken. Jag kommer av någon anledning att tänka på, även fast de spelen inte har med varandra att göra, så kommer jag att tänka på vintermusiken och... Click Clock Wood. Faktiskt väldigt avslappnande soundtrack i den banan. Tycker absolut att ni ska spela det spelet och höra det soundtracket om ni inte hört det. För det är så avslappnande om man blir så lugn. Och får en att tänka på när snön ligger på marken. Och det är... en stjärna! Ja, hade jag velat ha. Ja, Mario är ju i och för sig... Man kan ju se... varför kan jag inte prata? Man kan ju för sig se Mario som en stjärna eftersom han ändå varit med i 25 år i den här branschen, hållit på och pillat med rör och varit med i en tecknad film och ja, massa annat. Och så här är det snön som aldrig smälter. Hur mycket eld man än skjuter och det, hur mycket man än vill att det ska bli vår,
Så att Mario får lufta sitt hår och ta av sig den där mössan. Så kommer snön ligga kvar på slottets tak. Snön ligger vit på taken, endast tomten är vaken. Går den där versen. Som jag inte vet vem som har skrivit, men skitsamma. Det spelar ingen roll när det bara är natt hela tiden och dagen aldrig går vidare. Det kanske kan vara kul att veta vem som har skrivit den bara för att liksom, bara för att man har humör för att ta reda på det och för allmänbildningen skulle kanske vara, vet jag. När jag var liten så trodde jag att de här liksom grejerna på de här palmerna eller vad man ska kalla det var kex. För att jag tänkte liksom på så här, hur kex, ni vet sån här smörgåsrån kan se ut. Och det ser faktiskt ut som kex. Kan jag tycka fortfarande, som man kan sätta tänderna i. Fast då lär man ju få en rätt så kostsam tandläkarräkning, så det kanske inte är så smart att göra det. Och det kanske är lite väl hårdsmält. Men hårdsmält är... Det är inte hårdsmält att hoppa upp på toppen av flaggan och göra V-tecken i dörren. Jag kanske skulle börja med det varje gång jag typ går innanför huset eller går ut. Just ställa mig och göra ett V-tecken mot spegeln liksom. Så här bara, ja, nu kommer jag, I'm in the house. Och Poolfan 20 is in the house på nästa eldbana. Som matchar väldigt bra med Marios röda tröja där. Jag hoppas verkligen inte att han har... För Mario är ju en av de karaktärerna jag vet som har på sig samma kläder genom varje spel. Så man kan ju undra lite grann om han... Om han liksom byter kläder emellanåt eller om han tvättar dem. Vilket jag verkligen hoppas att han gör, för det är liksom äckligt att gå omkring i de kläderna hela tiden och svettas och grejer. Men är det ens arbetskläder så blir det väl lite speciellt. Han får en speciell relation till sina kläder som gör att han har svårt för att skiljas från dem. Jag ska se om det går att... Det går att döda Bowser med eldbollar också, så kan man ju också göra. Jag vet att det går i Super Mario Bros 3 på vissa bossar. Men hade inte tänkt på att det gick i Super Mario Bros. Så att det var ju en rolig nyhet. Vi har räddat 3 Toads och vi kör vidare på värld 4. Nu blir det inte där speciellt synkat kanske på... Eftersom soundtracket förmodligen redan var en bit in. Men jag tycker ändå det är roligt att liksom göra det där lilla Det blir så mycket roligare liksom att göra såna där inte, det där var ju inte roligt att hoppa rakt in i honom. Det var ju snarare klantigt. Men alltså om man typ ska göra någonting, någon så här syssla, något litet arbete. Jag har faktiskt gjort det på jobbet några gånger. Jag praktiserade i en butik för övrigt här där jag bor. Och jag har märkt att det blir så mycket roligare om man ska dra ut en låda eller någonting och stoppa i några varor eller så. Om man liksom gör det där lilla ljudet. Och sen när man ska stänga in den eller stänga igen lådan igen så gör man Ni borde testa det någon gång. Det blir lite extra krydda till... sätter lite krydda på tillvaron faktiskt. Det här hoppet är lite lurigt att göra. Men om man tar satsen där så... Om man tar sats och satsar, för det måste ju vara helhjärtat och inte halvhjärtat eftersom man ändå har ett helt hjärta. Så varför ska man göra det med ett halvt hjärta? För då så blir det inte riktigt med hela hjärtat. Och ja, man är ju en hel människa och inte en halv, så varför skulle man då göra det halvhjärtat? Ja, i alla fall så är vi ännu en underjordsvärd. I en liten blomma går det en massa gråa skal. Eller gråa sköldpaddor med gråa skal. Det är inte bara gråa skal, men... De är inte så himla färgglada. De har vaknat lite grann på fel sida idag, så de är lite gråa. Undrar om Bowser är likadan med tanke på att det i hans slott är liksom mycket grått på väggarna och sånt där. Ska se här nu så jag inte går för långt bara. För det finns vissa såna här... genvägar man kan ta till andra banor. Jag vet dock inte hur det är i det här spelet, men jag vet att i Super Mario Bros 1, så det där lite mer pixelartade spelet, så kan man stampa på såna här och
så att det syns stjärnor hela tiden från dem. Vågar jag göra det här hoppet, tro? Jag vill inte riskera att ramla ner och dö som jag gjorde där. Mycket bra jobbat. Ja, om man är liten så funkar det, men inte om det är stor. Man ska tydligen inte få någon framgång som stor Mario med sin stora tjocka mage som han har levt på genom alla Mario-spel och aldrig försvinner det som hans mustasch. Skulle väl vara konstigt att se Mario utan mustasch. Men jag undrar om Bowser är sån att han är så här lite grå och tråkig. Eftersom han ju är en fiende. Men han är ju ändå färgglad själv, så att och han är ju liksom både röd och grön. Så då kanske han har lite så här glädje i sig ändå, vem vet. Men i nästa avsnitt av Super Mario Bros 3, nu höll jag på att säga Super Mario Bros 3 för att jag gör en let's play på det på min egen kanal på Poolfan 20. Och på sparfilen så kör jag Super Mario Bros. Jag kanske har kört det för mycket den senaste tiden. Men vi kör vidare med bana 4-3 i nästa avsnitt. Och jag har lite ont om tid nu också, så tack för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Och jag hoppas att ni får en fortsatt trevlig, fantastiskt underbar dag. Hej då!